Här i Östersjön, vårt kära och världsunika innanhav, där sött möter sant. I det bräckta vattnet som uppstår finns en unik blandning av arter från sjöar och hav som sällan annars förekommer tillsammans. I Östersjön finns till och med två helt unika arter som inte finns någon annanstans i världen. Smaltången och Östersjöflundran. Östersjön är inte bara spännande och vackert. Det finns också stora utmaningar för havets framtid då det påverkas av 85 miljoner människor som bor i de nya länderna som finns runt Östersjön. Här på Baltic Sea Science Center på Skansen kan du lära dig mer om Östersjöns skönhet, om utmaningarna och hur vi människor påverkar Östersjön och dess framtid. Torskarna som simmar i det här akvariet, de kommer från södra Östersjön. Och sen de kom till Skansen för ungefär cirka 2 år sedan så har de fördubblat sin storlek. Så här stora och fina kan faktiskt torskarna i Östersjön bli. Om vi ger dem goda förutsättningar, det vill säga att deras livsmiljö är bra, vattenkvaliteten är bra, att det finns gott om föda med hög kvalitet och att vi låter dem vara, det vill säga att vi inte fiskar dem för hårt. Så tittar man på de här fyrarna här så är det ganska uppenbart att det finns hopp för torsken i Östersjön. Visste ni att det finns en sjöhästsläkting här ute i vårat fina Östersjön? Det gör faktiskt det. Och det är tångsnällan och den mindre havsnålen. 2 stycken kantnålar som lever här ute. Och man skulle kunna säga att de är kusiner med sjöhästen. Det som är en av de unikaste och mest fascinerande sakerna med just de här kantnålarna är att de, precis som sjöhästen, så är det pappan som föder ungarna. Kantnålen, man kan nästan se att det är en släkting till sjöhästen. Om ni tänker er en sjöhäst som man drar ut till ett långt strå, så ser den ut så här. Och det latinska namnet betyder sammanfogad käke. För det är nämligen ett rör de har längst fram istället för 2 käkar. Så de är oerhört snabba när de äter. Då hugger de små kräftdjur som finns där ute. Jag tycker såna här är otroligt fascinerande och det är väldigt häftigt att vi har ett sånt här djur. Och du kan själv upptäcka dem. Om du bara går ut i vattnet, tittar i närmsta lilla tångruska, så kan du mycket väl hitta en av de här finningarna. Testa så får du se. Östersjön är jämfört med många andra världshav ganska artfattigt. Det finns inte så många arter. Men däremot finns det en unik och häftig blandning av arter i Östersjön. Från torsk och plattfisk som kommer från världshaven till arter som finns i det här akvariet som sarv, mört, abborre, brax, sutare, löja. Typiska arter som finns i våra svenska insjöar. Det är inte många platser på jorden där man kan lägga ut ett fiskenät och få torsk och mört i samma fångst. Läget för Östersjön är ansträngt, men inte hopplöst som många kanske tror. Det finns många livsmiljöer och arter som är hårt pressade eller till och med hotade efter att vi människor har överutnyttjat havets resurser under lång tid. Vi har till exempel fiskat för mycket efter vissa fiskarter och det har gjort att det nu är ont om rovfisk och att födoväven har blivit lite skev. Vi har släppt ut för mycket näringsämnen och det har gjort havet övergött och det leder till algblomningar och syrefria bottnar. Och vår livsstil har bidragit till att miljögifter hamnat i havet där de får negativa konsekvenser för djur och växter och till och med för oss människor. Dessutom bidrar exploatering och utbyggnad av kustmiljöer till att vissa växter och djur trängts undan och inte klarar av att leva där längre. Och klimatförändringarna kommer leda till att många arter inte kommer finnas kvar på de platser där vi hittar dem idag. Men det finns hopp. Det finns också positiva förändringar. Exempelvis så har tillförseln av näringsämnen minskat på grund av att vi har byggt moderna reningsverk och gjort en del åtgärder inom jordbruket. Men återhämtningen tar tid. Och det behövs fortsättas med åtgärder. Ett annat bra exempel är havsörnar och gråsälar som var på väg att försvinna ifrån Östersjöregionen. De har nu ökat kraftigt och det beror på att vi har förbjudit användningen av giftiga ämnen såsom DDT och PCB. I Östersjöregionen så är många reningsverk moderna med flera reningssteg. På ett av Stockholms 2 reningsverk, Henriksdal, bygger vi ut reningstekniken för framtiden. På så sätt kan vi rena vattnet ytterligare och minska påverkan på Östersjön. Alla människor är med och påverkar Östersjön på kanske sätt som man inte tänker på. Det du spolar ner i handfatet och i toaletten, det hamnar så småningom ute i Östersjön. Först passerar reningsverk på vägen där det renas i flera steg.
Vi kan alla hjälpas åt med så enkel sak som att vad vi spolar ner var avlopp. Och i Stockholmsregionen bara, våra två reningsverk spolas ner över 30 ton med skräp varje vecka. Helt i onödan. Det är sånt som istället ska ner i en papperskorg. När vi fattar rätt beslut och gör nödvändiga åtgärder så påverkar vi Östersjön på ett positivt sätt. Och gör det möjligt att vi även i framtiden ska kunna bada, fiska och ha glädje av havet. På Sveriges lantbruksuniversitet, SLU, och på Stockholms universitet finns många forskare och experter som jobbar med Östersjön. Och på Stockholm Vatten och Avfall finns experter som arbetar med hur man på bästa sätt kan rena vattnet från Stockholms stad som går ut i Östersjön och ta hand om de sopor och avfall som produceras i staden. Vi forskar om vattnets väg från källflödena genom skogen, jordbrukslandskapet och städerna ute i kusten och haven. Vi tar fram kunskap om hur det vi gör på land påverkar Östersjöns vattenkvalitet, men också med djuren och växterna i Östersjön mår och vad vi kan göra för att förbättra deras livsmiljö. Vi undersöker effekterna av näringstillförsel från jordbruk och avlopp, av miljögifter, fiske, klimatförändringar och av människans byggande och exploatering i skärgården. Människans behov av mat och vår livsstil har stor påverkan på Östersjön. Kunskapen som forskarna tar fram är viktig för att införa de åtgärder som behövs för att minska de negativa effekterna. På så sätt kan vi nyttja Östersjön och dess omgivningar på ett hållbart sätt. Alla kan ju lära sig mer om Östersjön och det behövs ju. Och hit till Baltic Sea Science Center kan man komma själv och lära sig mer eller med sin klass. Och kika in under ytan och lära sig mer om det livet i havet. Men också komma hit till labbet och få en lektion och kika nära med mikroskop eller mäta vad som finns i vattnet. Glöm inte att du också kan upptäcka det fina i Östersjön. Ta på dig en mask och snorkel och ge dig ut. Och den finns ju faktiskt precis här utanför. Vill du lära dig mer om Östersjön och den fantastiska värld som finns under vattnet? Du är varmt välkommen på ett besök på Baltic Sea Science Center eller att kontakta någon av alla Östersjöexperter som finns på Sveriges lantbruksuniversitet, Stockholms universitet och Stockholm Vatten och Avfall.